Jag tror att säga välkomna tillbaka till en helt ny video på min kanal. Så välkommen till en ny storytime om att vara en elev på gymnasieskola på Tränelska. Wow, this is my life. Wow. My freaking helvetesättet. Jag kan säga att jag går som på en skola på i helvetet. I'm not saying. Jag skiter i det. Jag säger bara att nivån på gymnasieskola på Tränelska är en helvete skola. Så, no offense, men alltså den är bra. Men nej, samhället är helvetet. Jag bara punterar det just nu. För jag har haft nog det här skitet från lärare, mentorerna och samhället och själva situationen. Alltså jag blev galen på det här. Alltså jag blev... Jesus, jag är så jäkligt arg. Så less på personer. Och det... Jag kan berätta några saker som jag är trött på just nu. Lyssna nu. Nu behöver alla ni lyssna där ute. Jag skiter fullständigt i det om ni tror att ni så uppfattar saker. Men spetsa era öron, ta hörlurar på er och lyssna noga. Så kör vi igång med de här små storytimes om vad jag är så jävla trött på nu. Det första, det är när jag ska gå till skolan på veckodagarna, måndag till fredag. Och då när jag går upp från sängen som normalt så känner jag mig helt okej. Okay. Kanske jag har ont, lite ont i ryggen, ont i axeln, ont i mina ben, kanske lite träningsverk, jag kanske har sovit konstigt eller så. Då kanske jag, det kan hända, att jag mår jäkligt bra på morgonen. Sen när jag går till bussen så är det helt okej. Sen när jag väntar på bussen så kanske jag brukar prata med min pojkvän eller ja, kolla på sociala medier och så. Och då går in i bussen så det är helt okej. Men sen jag typ åker med bussen till ner till centralen så känner jag när jag typ är på bussen på väg till skolan så känner jag mig inombords att den här dagen kommer vara den sämsta någonsin. Och jag vet redan när jag går till typ till bussen börjar jag typ känna att ja, den här dagen kommer vara så jäkligt jobbig. Jag kommer höra folk fiska bakom mig. Jag kommer veta att den här personen eller den här eller hen ska hålla på. Och sen när man kommer in i skolan så har jag haft depression. Så känner jag typ att jag kommer freaking have a breakdown liksom. Så jag får typ så här, depression och breakdown och sen blir det så här. Jag typ sitter där och bara alltså jag vet inte vad jag ska till. Jag vet några gånger har jag haft depression en hel freaking weekend. Depression, mått jäkligt dåligt, jag mår skit, jag mår och då har jag kommit min ämne lärare fram till mig och liksom får jag prata med dig, jag behöver prata med dig liksom, jag bara okej. Och sen jag mår psykiskt dåligt och det, och då vill hon typ att jag ska gå till kurator och prata, så jag gör det, får tid och går ner och pratar sådär, du vet såhär, ja. Och sen när jag mår, jag är så utmattad, jag är trött, jag är lätt trött, irriterad, sur på vem som helst. Om någon inte lyssnar på mig, då är jag jäkligt arg och sen när det typ inte den lyssnar,
så måste jag typ gå och liksom lugna mig en stund och bara nej, jag vill inte prata, jag vill inte se dig liksom så här. Ibland så funkar det, men ibland så funkar det inte det. Jag vill inte ens vara i den skolan, jag vill inte ens vara i samma klass med de andra. Om ni ser det här, om du ser det här, det är inte till dig jag menar som går i den här klassen. Jag tycker inte bara om att vara med en grupp alls. Det är ganska känsligt för mig, för att det hjälper inte. Det är bara negativt med vem som helst i klassen. Det är negativt till höger, till vänster, till hit, bak, fram, hit, ham, Det är bara negativt. Alla kan, alltså alla pratar med alla, men nej, det går inte. Alltså, alla blir lätt sura på varandra, lätt arga. Och såklart så är man det hela tiden, men vi har blivit det ofta, ofta. Vi snackar saker om vad som helst om lärarna hela tiden, för att vi blir lätt irriterad och besvikna på våra mentorer när de säger att vi ska komma i tid, men sen så sitter de i deras lärarrum på högsta våningen och typ pratar, och vi bara, vi har börjat, kan vi liksom komma igång? Kan ni prata om det som ni gör senare? Vi ska börja liksom. Får freaking damp på våra mentorer. Om jag ska prata med min mentor, vi är två, men en av dem är mina som jag sa, och jag får den freaking psychopath in my mind, like I want to hit the person. I'm not sure. Jag har det här känslorna som du bara till personen så hårt ibland. Alltså ibland så känner jag det. Ja, nästan får vilja slå typ några stycken. Och såklart så känner jag det, för att jag klarar inte av skolan, skolarbetet, min mentor. Jag kan inte prata med henne längre, för att jag får bara liksom den här nej, don't talk to me, och jag alltså börjar skrika. Jag typ blir så jäkligt irriterad på henne hela tiden. Och när jag börjar liksom säga någonting till min mentor då, alltså det går inte. Hen lyssnar inte ens på varenda ord. Den lyssnar. Den lyssnar. Det kommer gå bra det här. Hen säger bara, men du vet, det är så här som det ska vara. Det är bättre det ska vara så här, det ska vara det där, det är bättre så här. Du sa till mig förut att jag skulle göra i en godislåda och i 6 stycken matlådor. Jag börjar göra det. Sen när jag är typ klar så är det typ halva av den där. Och bara, alltså det är ingen logik alls. Du säger först att jag ska göra det på en godislåda. Sen i 6 matlådor, ja, då gör jag det. Sen vill hen att jag ska göra typ 3 eller 4 matlådor till, och sen blir det mer disk. Alltså, ingen logik alls. De här mentorerna är inte riktiga. Kan vi ha andra lärare som förstår oss mycket bättre? Kan vi gärna ha det, för att det finns andra lärare från på olika skolor som inte fattar nada. De förstår inte. De blir lätt sura, de blir lätt irriterade, arga. Du får göra det här, du får inte göra det där. Är de... Våra mammor är nej. De ska lyssna på oss. Ja.
Det är Satan att de ska göra. Och det andra. Hjälp oss vad vi behöver. Som tredje. Hjälp oss mer med det som gör problemet. Fyra. Varför måste du säga att du förstår, men du gör inte det? De gör inte det. Jag kan säga det här flera gånger. Jag blir helt... Och det här är ingen logik alls på det hela. Det är därför jag kanske är så himla duktig på lektionerna. Jag gör det som jag ska. Och de vet inte hur mycket jag kämpar med saker sen i tvåan. Så visste jag att jag inte kunde så mycket och jag ville förstå mer. För att jag hade mer problem då. Några gick jag till psykolog, logopeder, specialpedagoger. Ja, nog flera stycken. Jag hade lite svårt med saker, vad det är för något och så. Men det har jag redan. Jag har svårt med det tills nu. Jag har fått en ny diagnos, kortminne, för att ingen lyssnade på mig. Så jag har ganska svårt med andra saker också. Så jag har fått en ny diagnos och det är en kortminnesfattning. Alltså det fattar några saker men inte allt som en lärare eller mentorn säger. Du försöker så mycket att försöka lyssna men du kan inte. Så vissa saker kan du veta och vissa kan du inte. Annars så sitter du bara där på lektioner och bara... Sitter där och bara tror att du kan allt men du kan inte allt. Du kanske vet typ några ord men sen bara, vad pratade vi om förra veckan? Nej, för att du har redan glömt det för typ den dagen. Tänk inte på det för att du vet ju kanske jag har jobbat med det men du vet inte liksom svaren. Så om du är en person, om du är en person som har typ ett kort minne så är du inte själv, för det är jag också. Men det finns ett sätt att lära sig att förstå bättre, men det är bara att försöka kämpa och gå till någon logoped och hjälpa dig med din minne och det hjälper. Det vet jag för jag har gått sen typ i tvåan tills nu, men jag har gjort lite själv. Så det var några saker om det. Och det andra saken är att jag har tänkt att berätta det här till mina föräldrar, men jag vet inte hur jag ska göra det. För att om jag gör det vill jag typ inte gråta, för att det kanske där är känsligt, för jag har berättat för typ för 2 år sedan. 1,5 år sedan innan en sak hände att jag inte fick någon hjälp och jag kände mig stressad och någon stressade mig och bla bla bla. Och ja, jag grät då. Men faktiskt är det bra att säga det, men jag vet inte hur, för att det är känsligt för att du har så himla svårt och jobbigt. Jag kommer göra det. Men jag får typ göra det sen. När jag är typ ensam. Och får prata med dem. Jag kanske kommer nog gråta. Men jag får göra det för att... det är bra att visa att man mår dåligt. Jag kan göra det och säga det. Om jag gör det så kan jag berätta det i typ en annan video och så. Och säga till er i alla fall. Det kommer jag försöka göra med. Men den tredje och den sista är att du
om du mår dåligt, det är jag mår dåligt för att jag tänker på det här. Jag kommer gråta. Jag kommer må dåligt, jag mår dåligt och ja. På det här. Det är bara att gråta ut alla de här känslorna. Och det är. Så det är inte fel att gråta. Det är för att hjälpa och ta ut alla de här känslorna som man har. Och det gör jag. Varför nog? Jag kommer gå hem och bra sen efter det här. Så det är bra att gråta ut alla de här känslorna. Är mycket bra. Så. Men det här var all för denna videon. Om ni tyckte om den här videon, så gärna gilla den här videon, för att det är inte fel om man mår så här. Nej, det är inte fel alls om man mår så här dåligt egentligen. Det är bara att prata med era föräldrar, kurator, rektor om det blir svårare, eller BUP och så vidare. Här är alla ni kan gå till om ni mår dåligt. Så här, gå till dem. Och så, kommentera någonting snällt, någonting fint. Jag vill gärna gråta till tears again. Och glöm inte att prenumerera på min kanal. Och glöm inte att gå in på min Instagram i beskrivningen eller här. Så ses vi i nästa. Hej då, allihopa.